feet. Hallo. Anna. Wie geht's jetzt? So, was hast du gemacht, bis jetzt? Nichts Spezielles, aber was ich auch in der Szene sehe. Fan är han här då? Det är en kanin. En kanin? Ja, fy fan. Åh, fy fan vad äckligt. Fy fan vad sin. Hur fick han ens tag i, vad ska vi göra med den? Fan, helt enkelt bara det. Aha.